Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Toys in the Childhood. Det är det första avsnittet som jag spelar in i mitt nya rum. Så jag sitter här på en stol. Det kommer förmodligen inte riktigt att se ut så här, men jag vill kunna sitta och chilla lite när jag gör de här avsnitten. Så att, ja, det är det första avsnittet. Det är söndag och det är St. Patrick's Day, därav den här feta tröjan. Och jag tänkte att det första avsnittet jag gör blir ett avsnitt där jag går igenom ett Blocket-köp jag gjorde. Så det blir lite what's in the box, typ. Jag köpte en grej på Blocket. Blocket är ju verkligen så här hit and miss. Det är, man vet aldrig typ vad som dyker upp, vad man får och så vidare. Men jag fick i alla fall en låda med grejer. Transformers är det. Någon av er som tittar kanske såg den här ligga ute eller något sånt. Så jag tänkte att det är kul att gå igenom och visa vad jag fick och vad jag betalade för den. Så här var det. Den låg ute för 300 kronor. Eller den låg ute. De här grejerna låg ute för 300 kronor. Så jag bjöd det. Det som är lite konstigt med Blocket nu för tiden är ju att de inte längre är liksom en sån bara typ köp nu sida eller vad man ska säga, utan att när du liksom köper någonting så skickar du en köpförfrågan, vilket jättemånga kan göra samtidigt. Så att du kanske skickar en köpförfrågan på det en sak ligger ute för. Samtidigt kan någon annan skicka en köpförfrågan på samma grej för typ 200 mer eller 300 mer eller vad de nu vill bjuda, och sen får den personen som säljer avgöra vilket liksom bud de vill ta. Så den här låg ute för 300. Jag skickar först en köpfrågan då på 300. Sen insåg jag att fan, jag kan ändå bjuda lite mer. Det kanske är någon annan som liksom är också intresserad. Jag vet inte om jag var först eller inte. Så att jag ändrar min liksom budförfrågan till, tror jag. Jag hade någon slags tanke om att det skulle bli 600 med frakt. Så jag ändrade den till kanske 400. 500, ja men förmodligen 500 kanske, 500. Vilket jag tyckte var värt för det som ingick här. Och nu har jag inte gjort min efterforskning som vanligt. Så jag kan inte säga 100% vad de här heter. Men vi kikar på vad det var för någonting i lådan. Vi har en Action Master bil. Och nu, det är det jag menar med att jag inte kommer ihåg, eller jag har inte efterforskat, jag kommer inte ihåg vilken figur som ska vara till den här, men en Action Master bil, missilerna var med i fin skick, så det var kul. Nu tänker jag att jag sparar det bästa till sist i den här lilla lotten, så att vi går igenom det andra först. Det var en liten Megatron Action Master, det var roligt. Jag tror att jag har Optimus Prime sen tidigare. Jag har inte Optimus på display, men jag tror att jag har Optimus. Så det var kul med en liten Megatron Action Master. Svårt att hitta fokus, men där är jag. Oklart vad det är för version. Jag tror att det är Starscream dock. Men en lite mindre version av Starscream. Om jag minns rätt så hette han Beachcomber. G2, väldigt så här metallisk. Väldigt metallisk, eller vad heter det? Metallic. Grön metallic. G2, liten. Mini G2 eller någonting. Det var en liten Seabots-figur också. Sen var det ett gäng tillbehör till, svårt att visa de här på liksom rätt sätt, men det var ett gäng tillbehör till Bruticus Combiner G1. Så de var med. En liten brun minibot som jag faktiskt inte har kollat upp än, så att osäker på vad den heter, men den var med i alla fall.
Sen de lite roligare grejerna. Det var en komplett, och nu kommer jag inte ihåg vad han heter, Predator. Men komplett, ja, nu sitter inte alla missiler här, men alla missiler var med. Den här lilla blåa satelliten var med, den är med. Allting är helt på den här. Även den lilla pistolen med brun plast som spricker så jävla lätt. Men jättefin skick och komplett. Så det var jävligt roligt att den var med. Och den hade jag inte sen tidigare, så det var skitroligt. Sen var det en till. Jag vill minnas att någon av dem, jag kollade upp det här, och jag vill minnas att någon av dem heter Shoreshot, men jag tror att Shoreshot kanske är den lilla typ roboten som följer med, som blir ett vapen och kan bli en robot. Men den här var med också. Och så vitt jag vet så är den också komplett och i väldigt fin skick. Rubstickern är kvar. Den här har jag faktiskt tre av nu. Så två av dem ska jag sälja då. Men det här är den jag har med pistol, med komplett med pistol. Sen var det tre sådana här typ, jag vet inte vad man kallar dem. Jag ska säga att jag tycker om att samla på G1 Transformers, men jag har faktiskt väldigt dålig koll. Jag utger mig verkligen inte för att vara expert på dem. Så att typ, de är balla, men tre sådana små vapen, typ minikon-figurer som också är vapen till vissa figurer som jag tror är inte Headmasters, vad fan de heter? De heter Targetmasters, tror jag. Så det är vapen i Targetmasters som också då är små figurer. De var med. Sen kanske huvudsaken, kanske liksom anledningen till att jag högg på den här annonsen på Blocket var ju den här då, som jag ska visa för er nu. Overlord. G1 Overlord. Inte komplett, men med väldigt mycket tillbehör. Han är ju komplett på det sättet att han har liksom planet på sidan och alla delar. Men även då de här typ knäskydden, eller vad man ska kalla dem. Båda minibotsen. Och jag saknar en av dem. Och det var väl kanske en stor anledning till att jag högg på den. För att då har jag den. Han har också, eller det som följde med var också liksom den lilla grejen, jag vet inte ens vad jag ska kalla den, men den lilla grejen följde med. Den också, som liten grej. Den här lilla bilen som följde med. Och den här bryggan, eller jag vet inte vad man ska kalla det, brygga eller inte. Sen var det med små, ett vapen till en New Adventures of He-Man-figur som jag faktiskt har och som saknar sitt vapen, så det var kul. Den här lilla plattan som också då har till någon. Men det var det som var med i den lotten som jag klickade hem på Blocket för. Ja, jag tror att säg 600 spänn med frakt. Och det tyckte jag var en jävligt bra deal på de här grejerna. Speciellt eftersom jag saknar många delar. Overlorden ska jag sälja. Men de andra grejerna kommer jag behålla. Ta lite delar från Overlorden som jag saknar såklart. Men annars så kändes det som ett jävligt bra köp. Ni får jättegärna kommentera vad ni tyckte, eller vad ni tycker om det köpet. Och ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om hur det ser ut här med backdroppen och så. Borde jag fortsätta filma så här, eller ska jag liksom tänka om, eller vad fan. Huvudsaken är att jag tycker att det är kul att ni kommenterar. Som sagt, första videon i nya rummet. Självklart. En skål på det. Det är St. Patrick's Day. Klart man måste dricka öl. Det är inte en Guinness, för jag hatar Guinness. Det är en Sofiero. Det känns tryggt.
Tack för att ni har tittat, om ni har hängt med hela vägen hit. Nu hoppas jag kunna komma igång mer med att göra videos igen. Prenumerera jättegärna på kanalen. Kommentera videon. Gilla jättegärna videon. Och vi ses i nästa video. Peace.